Här har vi Can-Am Outlander 570 Pro Plus. Den här lämpar sig till de som ska åka och dra tungt på gårdar och lite sånt annat. Den här är utrustad med extra låg lågväxel, standardutrustad med vinsch och handtagsvärme. Det här är en Traktor 3B-reggad. Den går 60 km i timmen och får framföras slaget 50 km i timmen.